Tjock. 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 Moster. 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 Falla. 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 Mjölk. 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 Molning. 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 Kontrollera. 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 Groda. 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 Fattig. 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 Döda. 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 Ringa. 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 Tjock. Tjock. Moster. Moster. Falla. Falla. Mjölk. Mjölk. Molning. Molning. Kontrollera. Kontrollera. Groda. Groda. Fattig. Fattig. Döda. Döda. Ringa. Ringa. Golv. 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 Lyssna. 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 Bra. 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 Bakåt. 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 Bakåt.
Middag. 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 Sur. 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 Gå. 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 Armbåge. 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 Kanin. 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 Dö. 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 Golv. Golv. Lyssna. Lyssna. Bra. Bra. Bakåt. Bakåt. Middag. Middag. Sur. Sur. Gå. Gå. Armbåge. Armbåge. Kanin. Kanin. Dö. Dö. Bra. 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 Grön. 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 Ris. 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 Dra. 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 Prata. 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 Ha. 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 Sjuksköterska. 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 Smörgås. Smörgås. Smörgås.
Smörgås. Prova. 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 Tå. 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 Bra. Bra. Grön. Grön. Ris. Ris. Dra. Dra. Prata. Prata. Ha. Ha. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Smörgås. Smörgås. Prova. Prova. Tå. Tå. Dun. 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 Skära. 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 Avsluta. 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 Spela. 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 Hjälp. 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 Sax. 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 Potatis. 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 Våt. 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 Läkare. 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 Känna. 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 Dun. Dun. Skära. Skära. Avsluta. Avsluta.
Spela. Spela. Hjälp. Hjälp. Sax. Sax. Potatis. Potatis. Våt. Våt. Läkare. Läkare. Känna. Känna. Anka. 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 Djur. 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 Känsla. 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 Punkt. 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 Av. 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 Ursäkt. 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 Mus. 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 Väder. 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 Rena. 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 Skrika. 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 Anka. Anka. Djur. Djur. Känsla. Känsla. Punkt. Punkt. Av. Av. Ursäkt. Ursäkt. Mus. Mus. Väder. Väder. Rena. Rena. Skrika. Skrika. Kärlek.
Kärlek. Kärlek. Kärlek. Innan. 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 Tror. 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 Socker. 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 Strumpor. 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 Delfin. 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 Vegetabiliska. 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 Skön. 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 Leva. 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 Gråta. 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 Kärlek. Kärlek. Innan. Innan. Tror. Tror. Socker. Socker. Strumpor. Strumpor. Delfin. Delfin. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Skön. Skön. Leva. Leva. Gråta. Gråta. Stövlar. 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 Svart. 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 Blåsa. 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 Fot. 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 Fot.
Kök. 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 Växla. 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 Besök. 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 Byta. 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 Ljuv. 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 Dröm. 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 Stövlar. Stövlar. Svart. Svart. Blåsa. Blåsa. Fot. Fot. Kök. Kök. Växla. Växla. Besök. Besök. Byta. Byta. Ljuv. Ljuv. Dröm. Dröm. Hoppas. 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 Sätta. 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 Bok. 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 Igen. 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 Tumme. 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 Inbjudan. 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 Blomma. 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 Dansa. Dansa. Dansa.
Dansa. Både. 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 Farbror. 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 Hoppas. Hoppas. Sätta. Sätta. Bok. Bok. Igen. Igen. Tumme. Tumme. Inbjudan. Inbjudan. Blomma. Blomma. Dansa. Dansa. Både. Både. Farbror. Farbror. Leende. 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 Sluta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Svag. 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 Fånga. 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 Kropp. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Anlända. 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 Häftigt. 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 Ensam. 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 Leende. Leende. Sluta. Sluta. Ha sönder. Ha sönder.
svag, svag, fånga, fånga, kropp, kropp, njut av, njut av. Anlända. Anlända. Häftigt. Häftigt. Ensam. Ensam. Får. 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 Stol. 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 Bära. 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 Tvätta. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ge. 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 Beröm. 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 Ner. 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 Tryck. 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 Trevlig. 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 Får. Får. Stol. Stol. Bära. Bära. Tvätta. Tvätta. Lära sig. Lära sig. Ge. Ge. Beröm. Beröm. Ner. Ner. Tryck. Tryck. Trevlig. Trevlig. Bröd.
bröd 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 känna till känna till känna till känna till tala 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 lim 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 köpa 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 bära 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 resten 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 linjal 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 start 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 skrivbord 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 bröd bröd känna till tala tala lim lim köpa köpa bära bära resten resten linjal linjal start start skrivbord skrivbord kall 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 baseball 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 säker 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 vår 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 vår
dotter, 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 knä, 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 knä. Valp, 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 kort, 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 kort. Närvarande. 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 Tå. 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 Kall, kall, baseball, baseball, säker, säker, vår, vår. Dotter. Dotter. Knä. Knä. Valp. Valp. Kort. Kort. Närvarande. Närvarande. Tå. Tå. Fläsk. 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 Kläder, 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 hoppa, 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 hoppa. Följ, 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 tallrik, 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 tallrik. Arbete, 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 kjol, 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 kjol. Kör, kör, kör,
Kör. Sova. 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 Hund. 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 Fläsk. Fläsk. Kläder. Kläder. Hoppa. Hoppa. Följ. Följ. Tallrik. Tallrik. Arbete. Arbete. Kjol. Kjol. Kör. Kör. Sova. Sova. Hund. Hund. Öga. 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 Steka. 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 Rik. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Godis. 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 Skratt. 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 Post. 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 Betala. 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 Ganska. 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 Börja. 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 Öga. Öga. Steka. Steka. Rik. Rik.
Använda sig av. Använda sig av. Godis. Godis. Skratt. Skratt. Post. Post. Betala. Betala. Ganska. Ganska. Börja. Börja. Vän. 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 Brorsan. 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 Så. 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 Borsta. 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 Kniv. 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 Stark. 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 Hitta. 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 Sälja. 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 Passera. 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 Simma. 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 Vän. Vän. Brorsan. Brorsan. Så. Så. Borsta. Borsta. Kniv. Kniv. Stark. Stark. Hitta. Hitta. Sälja. Sälja. Passera. Passera. Simma. Simma. Elefant.
Elefant. Elefant. Elefant. Runt. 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 Måla. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Sjuk. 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 Ägg. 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 Sitta. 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 Efter. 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 Lejon. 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 Jobb. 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 Elefant. Elefant. Runt. Runt. Måla. Måla. Ring upp. Ring upp. Sjuk. Sjuk. Ägg. Ägg. Sitta. Sitta. Efter. Efter. Lejon. Lejon. Jobb. Jobb. Lektion. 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 Tandläkare. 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 Tillbaka. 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 Lycklig. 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 Lycklig.
Skriva. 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 Axel. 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 Go. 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 Stå. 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 Arg. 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 Öppna. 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 Lektion. Lektion. Tandläkare. Tandläkare. Tillbaka. Tillbaka. Lycklig. Lycklig. Skriva. Skriva. Axel. Axel. Gå. Gå. Stå. Stå. Arg. Arg. Öppna. Öppna. Göra. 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 Nacke. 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 Små. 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 Varm. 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 Vänta. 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 Häst. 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 Skjorta. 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 Träffa. Träffa. Träffa.
Träffa. Ben. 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 Skicka. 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 Göra. Göra. Nacke. Nacke. Små. Små. Varm. Varm. Vänta. Vänta. Häst. Häst. Skjorta. Skjorta. Träffa. Träffa. Ben. Ben. Skicka. Skicka. Gris. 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 Torr. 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 Lätt. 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 Växa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Söt. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. På. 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 Ut. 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 Lila. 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 Gris. Gris. Torr. Torr. Lätt. Lätt.
växa, växa, tvärs över, tvärs över, söt, söt. Skaffa sig. Skaffa sig. På. På. Ut. Ut. Lilla. Lilla. Långsam. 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 Låg. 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 Stor, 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 hata, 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 hata. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Värma. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Cykel. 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 Alltid. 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 Familj. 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 Långsam. Långsam. Låg. Låg. Stor. Stor. Hata. Hata. Koka upp. Koka upp. Värma. Värma. Stanna kvar. Stanna kvar. Cykel. Cykel. Alltid. Alltid. Familj. Familj. Ung.
Ung. Ung. Ung. Suddgummi. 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 Komma. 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 Springa. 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 Plocka. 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 Kyckling. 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 Färg. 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 Katt. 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 Dyr. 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 Peppar. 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 Ung. Ung. Suddgummi. Suddgummi. Komma. Komma. Springa. Springa. Plocka. Plocka. Kyckling. Kyckling. Färg. Färg. Katt. Katt. Dyr. Dyr. Peppar. Peppar. Volleyboll. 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 Bröst. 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 Behöver. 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 Salt. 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 Salt.
Studerande. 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 Arm. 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 Sjunga. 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 Bakom. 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 Gruta. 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 Volleyboll. Volleyboll. Bröst. Bröst. Behöver. Behöver. Salt. Salt. Studerande. Studerande. Arm. Arm. Sjunga. Sjunga. Bakom. Bakom. Gruta. Gruta. Hatt. Hatt. Väska. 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 Uppsättning. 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 Grå. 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 Polis. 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 Smutsig. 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 Mage. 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 Stänga. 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 Aldrig. Aldrig. Aldrig.
Aldrig. Räkna. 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 Frånvarande. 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 Väska. Väska. Uppsättning. Uppsättning. Grå. Grå. Polis. Polis. Smutsig. Smutsig. Mage. Mage. Stänga. Stänga. Aldrig. Aldrig. Räkna. Räkna. Frånvarande. Frånvarande. Nu. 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 Anteckningsbok. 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 Farfar. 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 Snabb. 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 Myra. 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 Baka. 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 Mellan. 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 Se. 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 Oroa. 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 Lärare. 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 Nu. Nu. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Farfar. Farfar.
snabb snabb myra myra baka baka mellan mellan se se oroa oroa lärare lärare penna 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 törstig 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 get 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 svår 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 mycket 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 tillsammans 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 mun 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 hacka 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 blå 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 räv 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 penna penna törstig törstig get get svår svår mycket mycket tillsammans tillsammans mun mun hacka hacka blå blå räv räv förstå
Förstå. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dörr. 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 Hungrig. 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 Promenad. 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 Näsa. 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 Fylla. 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 Tacka. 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 Hög. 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 Gul. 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 Förstå. Förstå. Ha på sig. Ha på sig. Dörr. Dörr. Hungrig. Hungrig. Promenad. Promenad. Näsa. Näsa. Fylla. Fylla. Tacka. Tacka. Hög. Hög. Gul. Gul. När. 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 Mat. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Säga. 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 Säga.
Tand. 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 Höger. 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 Brun. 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 Dryck. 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 Mormor. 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 Kanske. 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 När. När. Mat. Mat. Kolla på. Kolla på. Säga. Säga. Tand. Tand. Höger. Höger. Brun. Brun. Dryck. Dryck. Mormor. Mormor. Kanske. Kanske. Fisk. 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 I. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Äta. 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 Nötkött. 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 Vilja. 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 Björn. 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 Fröken. Fröken. Fröken.
Fröken. Håll. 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 Sväng. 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 Fisk. Fisk. I. I. Tycka om. Tycka om. Äta. Äta. Nötkött. Nötkött. Vilja. Vilja. Björn. Björn. Fröken. Fröken. Håll. Håll. Sväng. Sväng. Slips. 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 Byxor. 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 Ful. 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 Läsa. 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 Mor. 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 Hård. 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 Ledsen. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Gaffel. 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 Rör. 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 Slips. Slips. Byxor. Byxor. Ful. Ful.
Läsa. Läsa. Mor. Mor. Hård. Hård. Ledsen. Ledsen. Ha kvar. Ha kvar. Gaffel. Gaffel. Rör. Rör. Flytta. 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 Jacka. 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 Billig. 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 Klassrum. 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 Runda. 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 Sylt. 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 Fotboll. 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 Ansikte. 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 Caps. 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 Röd. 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 Flytta. Flytta. Jacka. Jacka. Billig. Billig. Klassrum. Klassrum. Runda. Runda. Sylt. Sylt. Fotboll. Fotboll. Ansikte. Ansikte. Caps. Caps. Röd. Röd. Orm.
Orm. Orm. Orm. Lära. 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 Tärningar. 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 Tidigt. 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 Frukost. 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 Flyga. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Blåsigt. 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 Gammal. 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 Låna. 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 Orm. Orm. Lära. Lära. Tärningar. Tärningar. Tidigt. Tidigt. Frukost. Frukost. Flyga. Flyga. Fram tills. Fram tills. Blåsigt. Blåsigt. Gammal. Gammal. Låna. Låna. Vatten. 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 Kock. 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 Snabbt. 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 Öra. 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 Öra.
Klocka. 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 Dålig. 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 Fråga. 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 Studie. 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 Förlåt. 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 Lång. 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 Vatten. Vatten. Kock. Kock. Snabbt. Snabbt. Öra. Öra. Klocka. Klocka. Dålig. Dålig. Fråga. Fråga. Studie. Studie. Förlåt. Förlåt. Lång. Lång.